Vi ska nu fortsätta med andra gradsfunktioner och då ska vi titta på andra gradsfunktioner på den här formen. Alltså när vi har en konstant a gånger en parentes x minus b plus c. Och vi kan till exempel titta på den här där vi har x minus 2 i kvadrat plus 3. I det här fallet så är a lika med 1 och att motsvaras av 1. Och b motsvaras av 2 och c av 3. Då ska vi titta på den här. Och då kan vi rita den i GraphCalc. Så då hade vi alltså då x minus 2. Och sen hade vi det i, det i parentes, upphöjt till 2, och sen hade vi plus 3. Så. Om vi tittar på den här nu. Vad ser vi för någonting här? Jo, om vi tittar här ser vi att det är det minsta värdet. Och att vi har det minsta värde, det beror på att framför x, den här parentesen, har vi en etta. Och ett är ju ett positivt tal. Hade vi haft ett negativt tal framför den här parentesen hade det blivit en maximipunkt. Men nu har vi en minimipunkt. Och då så ska vi ta reda på den här minimipunkten. Nu ser det ut som att när minimipunkten, vi har den, då x lika med 2. Och y kommer att vara 3. Och vi kan också kolla så att det här stämmer genom att vi väljer analysis och sen equation mean max. Och då så kan vi titta på lös helt enkelt. Då står det så att minimum hittades när x är 2 och y är 3. Och det står inte exakt 2 och det beror på att den här letar efter det numeriskt. Men x är 2 och y är 3. Var det här någon tillfällighet? Nej, det var faktiskt inte det. Om vi tittar här så ser vi att när x är 2, då blir det 2 minus 2, alltså 0. Då försvinner den här. Och då får vi bara 3 kvar. Och varför ger det det minsta värdet? Jo, det här, det är ju en kvadrat. Och när vi pratar om reella tal, då är den här alltid positiv. Så att det minsta vi kan få, det är alltså 3. Så man kan säga rent allmänt, om vi har en sån här andraradsekvation. Den har en extrem punkt då x är b, för då försvinner den här. Och y-värdet då blir c, för det blir bara det kvar. Vi kan titta på en annan. Då ser det ut så här. H av x är minus och sen har vi en parentes x plus 2. Och det är i kvadrat plus 3. Då tittar vi på den här. Vad har ändrats nu? Jo, vi ser att här har vi ett minustecken framför istället för ett plustecken. Och man kan också säga så här, om den här framför parentesen, om den är negativ, då har vi en maximipunkt. Om den är positiv så har vi en minimipunkt. Och ibland brukar man säga att det här är glad mun, den är så där. Minimun, det här är en sur mun, eller maximi. Vi tittar på grafen till den här. Då var det så här att vi hade minus. Då slår jag så här istället att jag slår x plus. Upphöjt till 2. Minus 1. Och sen plus 3. Då får jag den här. Nu ser vi att de här har vänt om. Den här är alltså då en maximipunkt. Och hur kan vi se att den har det? Jo, vi får negativt framför den här. Vi hade ju ett negativt värde framför
parentesen. Då betyder det att det största värdet vi kan få, det är 3. Och det största värdet det får vi när den här är noll. När den här försvinner. Och när blir den här noll? Jo, då ska det om parentesen ska vara noll, då måste vi sätta in minus 2 som x. För då försvinner den helt. Vi ska titta på det här. Då ser vi här, går vi 1, 2, minus 2. Då ser vi att det är höjden på kullen. Och då är y 1, 2, 3. Det kan vi göra lika som förut och kolla. Analysis och equation min max. Och sen bara löser vi. Då ser vi att vi hittar ett minimum när x är minus 2 och y är lika med 3. Då stänger vi det där då. Här hade vi då extrempunkt. Ja, den var minus 2, 3. Och det här är en maximipunkt. Och det är för att vi har negativt framför x, framför parentesen. Och här så såg vi att det minsta värdet vi kan få här är 3. Och det får vi när hela den här parentesen i kvadrat försvinner. Och det blir en minimipunkt. För att den här parentesen i kvadrat kan bli hur stor som helst. Men den blir 0 då vi sätter in x som 2. För 2 minus 2 är 0. Så minimipunkten här är 2, 3. Så. Och på våran. Vi har lite liknande uppgifter där på repetitionsuppgifterna också. Som jag har lagt ut. Som ni kan jobba med. Jag tänkte att vi ska titta på en sån. Då så har vi den här till exempel. Då står det så här. Bestäm funktionens extrempunkt och avgör vilken typ det är. Maximum eller minimum. Och då har vi f av x är lika med 3 gånger x minus 2 i kvadrat plus. Och då så tittar vi efter det här som vi hade förut. Vi sa ju så här att. Nu kan vi följa. Vi ser ju att det här är ju då en funktion på den här formen. En konstant a gånger x minus b i kvadrat plus c. Och det vårat a är 3. Och sen vårat b här är en. 2 och c är 10. Och då ska vi alltså bestämma vad är det minsta värde vi kan få. Ja, om den här försvinner. Då får vi det minsta möjliga värdet. Och då har vi bara 10 kvar. För den här kan bli hur stor som helst. Så minimipunkt. Den är 2, 10. Då sätter vi in x som 2 här, då försvinner den här och sen får vi 10. Och det kan man också kolla så att man har gjort rätt graphcalc. Man tar alltså då 3 och sen en parentes. Och där skriver man x minus 2 upphöj till 2. Plus 10. Om inte den där. Ska vi se. Här. Man fick zooma in lite. Ja. Och då ser vi det visar. Okej, den kommer ha sin minimipunkt när x är 2 och y är 10. Och det kan vi kolla på GraphCalc Analysis
Och sen har vi max min. Och sen löser vi, ja, 2,10. Så hittar vi vårat. Så stänger vi den där. Då ska vi se. Så då har vi tittat på den där. Nu så ser vi att nu ska vi titta på funktioner som inte är skrivna på den där formen utan de är skrivna på den här. Så. De är skrivna på den där formen. Och hur ska man då veta max- och minvärde? Jo, det man gör då, det är att man använder PQ-formen helt enkelt. Och sen sätter man uttrycket, det här funktionsuttrycket lika med 0. Och sen får man fram då någonting som kallas för symmetrilinjens ekvation. Och den anger då var jag har max- eller minvärdet. Om vi tittar på den här. Zooma in den där lite också så vi ser. Så. Då ser ni att här har vi två nollställen. Och mitt emellan dem så ligger det en extrem punkt. Då ska jag gå tillbaka till den här uppgiften på repetitionsuppgiften. Bestäm extrempunkten till funktionen y är lika med x kvadrat minus 12 x plus 11. Avgör om det är lokalt maximum eller om det är lokalt minimum. Och då är det så här att lokalt, det betyder, i det här fallet så har det ingen betydelse det här ordet lokalt. Det kan vara så att det finns ett lokalt och det finns globalt. Men i det här fallet när vi pratar om andra graders ekvationer så kommer det bara finnas ett globalt. Det finns inget lokalt. Men sen i matte 3c då kommer vi prata om tredje gradare och då kommer orden lokalt och globalt ha betydelse. Men andra gradare blir det samma sak. Då ska vi titta på den här y är lika med x kvadrat minus 12x plus 11. Det man alltid då kan göra det är att man slår in den här. Så vi hade x kvadrat minus 12x plus 11. Så. Här har vi den. Då ser vi att vi kommer ha ett minsta värde när x är lika med 6. Och det minsta värdet. Ja, vad kommer det att bli? Vi tittar på analysis. Och sen så ser vi då att det blir minus 25. Nu får man avrunda lite för den här visar inte exakt. Förut då kunde vi ju se. Så när vi hade den här då kunde vi direkt se att minimivärdet blir 10. Men det kan vi inte göra när vi har en andragradsfunktion på den här formen. Nu ska vi se, hur får man fram det här algebraiskt? Jo, då är det så här att man sätter y lika med 0. Då får vi x kvadrat minus 12x plus 11 är lika med 0. Och sen använder vi PQ. Den säger att vi ska ta x är lika med halva den här med ombytt tecken 6 plus minus roten ur 6 i kvadrat minus 11. Men vi behöver inte ens ta reda på rötterna. Vi är bara intresserade av den här sexan. För att den här det är symmetrilinjen den ligger mitt emellan rötterna. Så att det här där vi har hittat symmetrilinjen mellan rötterna. Då får vi direkt ut att här har vi extrempunkten. Så extrempunkt då x är lika med 6. Hur ska vi då beräkna y-koordinaten? Jo, när vi tittar i GraphCalc så fick vi att den var minus 25. När vi gjorde det här så hade vi minus 25 här. Men vi kan räkna ut det för hand. Och då gör man så här att man sätter in helt enkelt x lika med 6 i den här funktionen. Och tittar vad blir då y.
y blir. Man ska ta 6 i kvadrat. Minus 12 gånger 6 plus 11. Då får man 36. 12 gånger 6 är 72 plus 11. Då har vi 36 minus 72. Ja, det är minus 36. Och sen har vi plus 11. Då får vi minus 25. Och den här hade positivt framför x i kvadrat. Och betyder att det är minimipunkt. Så minimipunkt. Det är 6 minus 25. Så det man behöver göra. När man har den här sätten här lika med 0. Har vi något annat än 1 framför x2. Så delar vi på det. Så vi får en sån här pq. Och sen så tar vi halva den där med ombytecken. Då får vi reda på. Var extrempunkten ligger. Och sen sätter vi in det i funktionen för att få reda på y-värdet i den här punkten. Då har vi en annan här. Har funktionen ett största eller minsta värde? Bestäm i så fall detta. Och vår funktion i det här fallet den ser ut på följande sätt. Vi har... Vi har f av x. F av x är lika med minus 2x i kvadrat minus 8x plus 10. Och då ska vi bestämma har den här ett största eller minsta värde. Och då gör vi exakt likadant som vi har gjort förut, som vi gjorde i föregående uppgift. Vi sätter den här lika med 0. Så vi tar alltså då. Sätt den här lika med 0. 0. Då kommer den här minus 2x kvadrat minus 8x plus 10 är lika med 0. Nu har vi inte en etta framför. Vi har minus 2. Då måste vi dela allting med minus 2. Och även 0 med minus 2. Men delar vi 0 med någonting så blir det ändå fortfarande 0. Så här får vi x kvadrat. För plus, minus minus ger plus. X i kvadrat. Minus 8 genom minus 2. Det är plus 4x. Och sen har vi minus 5 som är lika med 0. Och nu tittar vi på PQ. Och då tar vi halva den där med ombytecken. Vilket blir då minus 2. Plus minus roten ur. Minus 2 i kvadrat. Och sen plus 5. Och nu har vi fått reda på den här. Symmetrilinjens ekvation. Så här så kommer vi att ha vårat maximivärde. Och hur vet vi att det är maximivärde? Jo, eftersom vi har negativt framför x i kvadrat. Då kommer vi få en maximipunkt. Så nu gör vi alltså så här att vi skriver att x lika med minus 2 är en maximipunkt. Men sen måste vi beräkna y, beräkna, eller funktionsvärdet, beräkna f av minus 2. Då sätter vi helt enkelt in det i den här funktionen. Och då får vi f av minus 2, det blir alltså minus 2. Och sen sätter vi in minus 2 och tar det upphöjt till 2. Minus 8 gånger minus 2 plus 10. Och det här kan man ju också räkna på miniräknaren om man vill. På en sån här uppgift får man använda den. Då får vi minus 2. Här måste man komma ihåg tecknen minus 2. Här har vi minus 2 i kvadrat som är 4. Så vi får minus 2 gånger 4. Minus 8 gånger minus 2. Lika tecken det blir plus. Det blir plus 16 plus 10. Minus 8. Sen har vi 16 plus 10, det är 26 och då får vi 18. Så att vårat maximivärde, den blir minus 2, 18. Det är där vi får vårat största värde. Och sen kan man alltid kolla här då, om vi kollar på, skriver in det här, minus 2, 1.
Då ska vi se då. Och x kvadrat. Sen har vi för att få minus så kan jag skriva igenom minus 1 minus 8x plus 10. Så. Sen tar jag standardzon här. Zoomar ut lite så. Och då tittar jag här då att här. Då har jag mitt maximivärde. Analysis och sen tar jag equation min max och sen så löser jag det. Och då ser jag att jag får minus 2,18 och det var ju den jag hade fått fram genom att räkna mig fram. Men det går alltid att kolla med GraphCalc. Jag slutar för den här inspelningen och nästa gång så kommer jag att fortsätta med och titta lite på tillämpningar av andra gradsfunktioner.